av inramning, stämning, atmosfär och ett referat av Tommy Åström och Pelle Blom. AIK har ett läge att om de vinner den här matchen kliver upp då förbi Åtvidaberg om det resultatet skulle stå sig. Upp på 28 poäng, Åtvidaberg har 27 just nu, AIK är på kvalplats. För Djurgårdens del inför det här derbyt så är det ju en sjunde plats i tabellen. Så de är lite grann ingenmans land men har fortfarande möjligheter på en Europaplats. Detta Djurgården som jag ryckt upp sig rejält under senare tid och vunnit framförallt mot olika topplag som Malmö och Örebro till exempel. Ja, det kan kanske ha varit bra för dem att kunna kontra lite grann. Man behöver inte föra spelet, inte där ansvaret ligger på Djurgården i sådana matcher. Vilket kan vara fallet då när man möter lag som krigar lite mer längre ner mot botten. Lyftningen bort mot Engblom som gör den här djupledslöpningen och paddar mot Torrey. Det är straff. Det är straff. Han kommer klumpigt ut där, Torrey, och boxar ner Engblom i det som inte såg så farligt ut från början. Och det är straffspark för AIK och Engblom har ont. Ja, det är en rejäl smäll han får. Smyger in precis bakom. Men jag undrar vad Lyski får för besked i den situationen. För han duckar, ser ut som, precis i situationen innan han släpper bollen. Han kan nicka undan den. Frågan är om Torrey ger något besked eller om det är hans eget beslut att släppa bollen bakom. För det är ödesdigert besked också, eller beslut. Och då är det dags för Kenny Päivi mot lagkaptenen i Djurgården, Pademba Torrey. Efter den helt misslyckade utrusningen. Ska han revanschera sig, Torrey? Eller ska AIK ta ledningen ifrån Päivi? 1-0 AIK! Så själv bollen. Har med sig Igbo Ananike i mitten. Det här är farligt. Kennedy Igbo Ananike och möjligheten returen då. Det är väldigt framgångsrik i den där lägena, nigerianen. Avgjorde till exempel mot Malmö FF på hemmaplan. Senast även matchen för Djurgården. Ja, det är inte avblåst. Raja Laxo. Igbo Ananike. Han kan skjuta där och där kommer 1-1. Kennedy Igbo Ananike. Djurgårdens främsta målskytt den här säsongen, invärvad ifrån Vasalund där han gjorde succé under fjolåret. Nu gör han sitt sjätte mål. Och då rullar och rullar och rullar där Djurgården. Till slut så lyckas inte AIK ligga rätt i positionerna för att döda nytor. Och till slut så blir den här, ser Robert Åhman Persson tror jag, som istället för att gå fram. Han vet inte riktigt vilken väg han ska ta. Först en passning i Raja Laxo, sen kommer här. Åhman Persson är på väg för att hjälpa mot Raja Laxo, men Igbo Ananike vänder åt andra hållet och där finns det ingen som tar det och det blir en jätteyta utanför. Jag såg att de bråkade också lite efteråt om det, att varför täcker ni inte, varför går ni inte ut och tar det här? Som när vi startade matchen, ni kan följa med i nederkant. Och läge för Charbel Thomas som sticker emellan och gör mål! Vad hände i AIK-försvaret? Charbel Thomas gör 2-1 för Djurgården, hans femte mål den här säsongen. Mardrömsstart för AIK i den andra halvleken. Efter bara en minut spel, lite drygt en minut spel i den andra halvleken, så var det osäkerhet i AIK-försvaret kring Stamatopoulos. Ungefär på samma sätt som det var i Djurgårdsförsvaret när det blev straff som det såg ut. AIK har tappat sin 1-0-ledning till 2-1-ledning för Djurgården.